morgon, god morgon och varmt välkomna till mitt kök. Idag så ska vi kickstarta veckan med en härlig vegorätt. Vi ska nämligen göra biffar av kikärtor som blir riktigt smakrika och goda. Till den yoghurtsås med lite rostad paprika i och en snabb kålsallad. Jag sätter igång med såsen på en gång. Och jag börjar med biffarna. Såsen är superenkel. Den består av lite matlagningsyoghurt och sen har vi rostad paprika. Antingen rostar man den själv och skalar den eller så köper man färdig som vi har gjort idag. Man finhackar det och så blandar man upp med lite persilja, salt och peppar. Otroligt enkelt och gott. Att göra såna här vegetariska bönbiffar är barnsligt enkelt. Vi ska bara mixa ihop allting. Och vi använder oss av såna här kikärtor för att jag tycker att det har en otroligt god smak. Och sen så bönorna binder ju samman allting tillsammans med mandelmjöl och ägg. Och sen ett tips när det gäller bönbiffar, det är att smaka upp dem ganska rejält. För att bönorna är ganska neutrala och då vill man ha någonting som verkligen kickar i munnen. Så att vi bara mixar ihop allting. Och det vi kommer krydda de här härliga bönbiffarna med, det är lite rivet citronskal, det är lite chiliflakes, sesamolja, vitlök och sen lite gräslök som jag ska börja med att finhacka. Ingredienser till biffarna är i bunken. Nu ska vi bara mixa ihop det här med stavmixer till en slät smet. Så tar man bara en sked, klickar i slarviga biffar i en stekpanna med rikligt med olja, plattar till och steker dem gyllenbruna. Och den krämiga såsen med rostad paprika är färdig. Med fördel får den gärna stå och dra ihop sig så man får en god smak i den. Så ska jag fortsätta med en rödkålsallad. Rödkål kanske låter som jul, men det är det inte. Utan vi ska bara hyvla den tunt, blanda med lite yoghurt, citronsaft och dijonsenap. Lite salt och sen är den färdig. Jag ska bara avsluta salladen med lite färskpressad citronjuice och salt. Och sen ska vi bara röra runt så är den färdig att serveras. Biffarna behöver ungefär 3-4 minuter på sida. Sen är de härligt frasiga och gyllenbruna. Och slarva nu inte med oljan i pannan. Det ska vara rejält som får sugas upp i biffarna så de blir saftiga och goda. Sen är det bara dags att servera, i med salladen, såsen och sen har vi en schysst grön start på veckan. Maten är färdig, helt underbara kikärtsbiffar med en god kall och lite söt paprikasås och frisk kålsallad. Frasigt och gott. Hörrni, Tommy är tillbaka imorgon här i mitt kök och då vankas det spätta. Det ska jag inte missa i alla fall. Hej då! Hej då!